kunna komma in där och bara liksom lägga upp cykeln på varvstoppet och liksom bara känna att jag har gjort det liksom. Första gången jag körde Gotland Grand National var förra året. Det gick väldigt, väldigt bra. Jag lyckades vinna. Det var riktigt skoj att kunna göra det där redan första året. Gotland är ett väldigt speciellt race. Det är lite mer planering och så att kunna ta sig dit, just om man ska åka färja och kanske behöver åka tidigare och mycket sånt. Men det är ett väldigt fint race. Just i fjol var det väldigt, väldigt tufft. Det var sjukt kallt, det blåste nästan storm och det regnade en hel del. Så det var ett riktigt tufft första år för mig, men det gick ju bra det också. Mina bästa förberedelser skulle väl vara att man är rätt klädd, att man håller sig varm innan start och att man är varm under racet. Inte för varm, men att man absolut inte fryser. Gotland Grand National är ju världens största enduro-race. Och ja, för min del så har det ju varit ett race som jag har haft med på agendan i många år. Och äntligen i fjol så lyckades jag kamma hem segern. Och efter ett riktigt, liksom, det var ju kallt och regnigt och liksom blåsigt, men det var en sån skön känsla att kunna ta sig i mål som vinnare på det racet. Sen måste man även ha bra koll på sina glasögon. Man vill absolut inte ta av sig glasögonen. Det är bland det värsta man kan göra, för det är väldigt lätt att få in skit i ögonen och få problem med det. Så försök hålla på sig glasögonen så länge som möjligt. Och så kan man även ha med sig extra par som man kan åka in och byta om det blir för dålig sikt. Det är även viktigt att ha med sig lite reservdelar och sånt i depån. För det är lätt att man slår i kul på den hala kalkstenen. Kanske slår av ett grepp eller strular med något sånt. Och då är det bra med sig så man kan byta. Även vätskan är väldigt viktig. Just på Gotland så brukar jag köra med varm sportdryck i mitt vätskesystem. Just för att det är så kallt ute. Så det är inte så gott då att få i sig kall vätska. Man får lätt ont i magen då, tycker jag. Så då brukar jag värma på drycken innan start. Och då är det mycket lättare att dricka under hela racet. På Gotland är det väldigt speciellt eftersom att det är så mycket kalksten. Och det blir ju ett lite speciellt körsätt att köra där. För min del så tog jag det lite lugnare när jag körde. Just för att jag inte ville riskera att göra någon dum vurpa och gå omkull och slå sönder någonting. Det är ju fruktansvärt halt. Så jag åker på en högre växel och gör lite försiktigare gaspåslag och inte bara full gas direkt ut i kurvan. För då gör det lätt att man gör en dum piruett. Så det är säkrast att ta det lite lugnt. För er som bara åker just Gotland Grand National, då är det ju väldigt viktigt att man har koll på grejerna och att man kommer väl förberedd till racet. Att man har gjort det man ska innan, så att man inte behöver stå där på tävlingsdagen och stressa ihop någonting som strular. Utan att man har full koll när man kommer dit, så att man kan fokusera på racet och vet vad man ska göra. Det är ett otroligt stort område där på Tofta skjutfält. Så det är väldigt långt att ta sig från depån och så ska man upp till starten. Så det gäller att vara ute i god tid så att man inte behöver sitta i allt för lång kö. Så att man är beredd på det och kanske planerar efter det och kommer lite tidigare. Och som sagt, det är väldigt långt att åka med hojen upp till starten. Så det gäller att man är påklädd där också så att man inte kyler ner sig redan innan start. Det som jag själv tror gjorde att jag kunde vinna det här, det var förberedelserna och min mentala styrka. Jag visste att jag är stark i de här förhållandena när det är tufft. En smart grej att göra kan vara att ha glasögonen i en plastpåse till exempel när man åker upp till starten. Just för att skydda dem mot regn och annat dåligt väder. Så att man inte behöver starta med redan skitiga glasögon. Och här har jag lite grejer som jag framförallt har med mig på Gotland och de här klassiska lopperna. Jag har ju flera som är ute med spåret och hjälper mig och ser till att jag har bra koll på mina motståndare och vart jag ligger till. Och då gäller det att ha en pitboard som man kan skriva på med tuschpenna och kunna ge information till mig hur jag ligger till och tidsmässigt. Sen så viktigt att se till att man håller sig liksom vätskenivån är på topp. Och då kör jag med två ljusvisystem så jag kan byta i depåstopperna så att det går snabbt och smidigt. Sen framförallt glasögon. Om du inte ser någonting så blir det ganska svårt. Som på Gotland i fjol, då gjorde jag med 7 par roll-off-glasögon.
Kanske inte ett måste, men för min del var det nyckeln till framgång och liksom hålla sikten klar och liksom vara fräsch. Och det är mycket viktigt, för det är inte roligt om man får en massa skit i ögonen. Annars Gotland är ju en oerhört härlig folkfest liksom. Alla tar sig över till ön och liksom det är roligt efteråt och liksom det är en höjdpunkt på året liksom. Man avslutar året där, många utav alla motionärer och så. Dags datum så är det ganska långt kvar till Gotland, men jag planerar fortfarande för att jag ska köra där och försvara min seger från i fjol. Och ser fram emot ett grymt race och kommer ladda så mycket jag kan för att försvara segern. Så jag hoppas att ni kommer dit och kan heja på och ladda på för fullt själva. Hoppas vi syns.